Anton Sjöholm, det är en grabb på 23 år från Mullsjö i Västergötland. Åker längdskidor och bor nu i Vålådalen där jag tycker att de bästa förutsättningarna finns för det. Talang för långlopp har jag nog märkt ganska länge att jag har. Det var alltid de längre distanserna som det gick bäst på för mig. Har varit ja, sen jag var ungdom, så att det var väl någon gång i 15-16-årsåldern som man märkte att man hade ja, en naturlig förmåga att lyckas på längre sträckor. Ja, jag har väl gjort ganska mycket annat än bara längdskidor. När jag var yngre så spelade jag fotboll, innebandy, så höll jag på med orientering och löpning dessutom. Så ja, skidor var kanske det jag sysslade med minst faktiskt fram till jag flyttade till Järpen och började skidgymnasiet. Varför jag valde skidor? Det var nog för allsidigheten man får när man åker skidor. Du får träna på så många olika vis och få vara ute i natur och se mycket nya platser och så vidare. Mina förebilder har ofta varit duktiga idrottsmän, men kanske inte längdskidåkare då, utan när jag var liten så gillade jag Thomas Brolin väldigt mycket. Kanske från VM 94 där, när han gjorde ett bra VM. Nu är det ju längdskidor man håller på med, så då ser man ju upp till duktiga längdskidåkare från förr i tiden. Man förstår ju vad som krävs för att bli duktig och då inser man ju hur stora deras prestationer är. Så. Ja, Per Elofsson ser jag som en stor idrottsman. Och faktiskt även Mattias Fredriksson, som det är ju extra kul att man är teamkompis med honom nu och får se och lära av honom. Jag skulle vilja säga att jag har en liten fördel genom konkurrenterna i min förmåga och diagonala uppför. Det är väl min spetskompetens där jag är starkare än de flesta. Karriärens höjdpunkter hittills har varit sjätteplatsen i Vasaloppet såklart. Det var ju väldigt roligt att lyckas i en så stor tävling och första gången man åkte dessutom. Och sen faktiskt skulle jag vilja säga när jag var först hos junior och åkte JSM i Gällivare så lyckades jag komma sexa där på en av distanserna. Och det var mycket bättre än vad jag hade åkt någon gång tidigare, så det är kanske till stor del därför jag fortfarande håller på. Ski Classics. Ja, till att börja med har jag ju bara åkt två av loppen än så länge. Så att det blir ju fem nya lopp för mig i vinter. Så jag vet ju inte vad som väntar egentligen. Men det är väl en... Det känns väldigt roligt att det är nytt alltihopa. Och ja, det blir mycket nya erfarenheter. Ja, så här på förhand så tycker jag att Vasaloppet självklart ska bli roligt. Jag tror ju att kommer bli ett himla drag på Vasaloppet i år med alla som ska åka, traditionella åkare och långloppsrävar. Så det får bli det. Team Xperit fungerar så att vi är ett gäng långloppsåkare, tre tjejer och fem killar som åker på läger tillsammans och tävlar ihop dessutom. Och då gör vi det gemensamt, så man kan säga att det är som en klubb egentligen. Vi har en bra gemenskap och inspirerar varandra. Mina mål på kort sikt, det är väl först och främst Vasaloppet nu till vintern. Kanske inte något specifikt resultat, utan mest att känna att jag är i en bra form när jag står på startlinjen och sedan gör mitt bästa utifrån de förutsättningarna jag får under loppet. På längre sikt skulle man gärna vinna Ski Classics, totala cupen.
Det tror jag inte jag är redo för redan när säsongen då jag är ung och inte orkar prestera varje lopp. Men sen även att få representera Sverige på något VM eller OS. Ja, när jag inte åker skidor så tycker jag om att läsa mycket. Så studerar jag historia så att då blir jag ju tvungen att läsa dessutom. Annars så är det ju ett intresse att vara ute i naturen och fiska framför allt. Flugfiske. Om 5 år då har jag precis vunnit Ski Classics cupen och förbereder mig för en ny säsong. Försvara segern. Inte höll på med längdskidor. Då hade jag nog förhoppningsvis stått ut i en älv och fiskat lax.